är sommar i Småköping och i år ska Bamse och hans vänner åka ut på en härlig tur med deras båt Victoria. Det är mycket som ska förberedas och packas inför den stundande semestern och därför har vännerna bestämt träff i hamnen för att göra i ordning allt inför avfärden. Åh, vad skönt det ska bli att åka på semester. Jag ser verkligen fram emot en avkopplande tur mitt ute på havet. Jag med, jag längtar verkligen. Det ska bli riktigt nöjsamt att få göra ingenting i ett par dagar. Men Bamse, har vi fått med oss allt nu? Jag blir så orolig att vi har glömt att packa ner något viktigt. Nej, inte har vi glömt någonting. Och om vi har det så ordnar det sig alltid ändå. Men hörni, är det någon som har sett vargen? Vi sa ju att vi skulle träffas här i hamnen. Åh, jag känner på mig att vi har glömt något. Jag får se nu. Jag vet att jag packat ner badkläderna och armpuffarna, men jag är osäker på om jag packade ner... Det är ingen fara, lille skutt. Jag har nämligen skrivit en packningslista för att undvika just sådana obehagliga packningssituationer. Då ska vi se. Det vi absolut inte får glömma är flytvästarna. Men de har jag redan packat ner i... Vargen! Hej kompisar! Hej vargen! Vad härligt att se dig! Är du redo att åka? Ja visst, jag är så redo man kan bli! Men vargen, är trumpeten allt du har med dig? Ja, eller är det något mer jag måste ha med mig? Vargen, det gör inget. Du kan säkert låna av oss om du behöver någonting. Men nu tycker jag att vi alla går till båten så att vi kan börja vår härliga semester. Kom! Jaha, dags att sova middag. Åh nej, Skalman, inte nu! Åh, nu måste vi vänta tills han vaknar igen. Typiskt Skalman. Men vet ni, det gör ingenting. Vi kan ju fortsätta att läsa vår packningslista medan vi väntar. Åh, får jag läsa? Ja visst, varsågod. Då ska vi se. Flytvästar? Ja, det har Skalman redan packat ner. Regnkläder, om det skulle börja regna. Det är också med. Bra. Och sen har vi en veckas mat och dryck. Åh nej, maten. Jag har helt glömt att hämta maten som farmor har lagat åt oss. Åh, jag visste att vi hade glömt något. Och säg inte att hela båtsemestern är förstörd nu. Nej då, det här löser vi. Vi får helt enkelt gå hem till farmor och hämta maten innan vi åker iväg. Kom, så går vi. Bamse, Lille Skutt och vargen går hem till farmor för att hämta farmors goda mat. Men det vännerna inte vet är att någon annan också har hittat till hamnen. Åh, vilken formidabel dag ni är både för rackartyg och elakheter. Här i hamnen kan man alltid hitta på riktigt hemska bus. Och jag känner på mig att det här kommer att bli en toppen elak dag. Vad var det? Jaha, är det bara Skalman? Han är en riktig snackmaskin, den där sköldpaddan. Fast, vänta. Om Skalman är här, då är säkert Bamse här också. Åh, att han alltid ska vara i vägen för mina onda planer. Vad har vi här då? Packningslista för den stora båtsemester. Skalman tar med flytvästar, Lille Skutt ansvarar för regnkläder och Bamse står för maten. Jaså? Så Bamse och hans vänner ska åka på båtsemester. Vi får väl se hur det blir med den saken. Jag ska nog se till att... Åh nej! Snarkmaskinen vaknar! Jag måste gömma mig. Vad skönt med en liten tupplur. Men var tog alla vägen? Skalman, du har vaknat. Vad bra. Hej Bamse. Var har ni varit någonstans? Vi var precis uppe hos farmor och hämtade all mat.
Hade vi inte läst din packningslista så hade vi nog glömt bort det. Jag blir så hungrig av att se alla de här godsakerna. Men Bamse, var ska vi lägga all mat? Ja, just det. Att vi inte tänkte på det. Har du någon idé, Skalman? Ja, vi kan lägga maten i min packa hur mycket som helst väska. Vadå? Kan vi lägga maten där? Ja. Men får all mat verkligen plats i den där lilla väskan? Den heter packa hur mycket som helst väskan. Det betyder att man kan packa ner hur många saker som helst. Även mat. Då tycker jag vi packar ner maten på en gång. Vi kan väl hjälpas åt. Det är säkert supertråkigt att åka på båtsemester. Åh, det är orättvist. Om inte jag får åka på någon båtsemester ska ingen få göra det. Jag måste bara hitta på ett sätt att sabotera för dem. Nu vet jag. En båt måste ju alltid ha en motor som fungerar. Utan en båtmotor blir det ingen båtsemester. Så där, då är allting nedpackat och klart. Nu kan vi äntligen bege oss till båten och börja vår semester. Kom! Bamse, vi har ett problem. Väskan är för tung. Låt mig försöka. Nej, jag orkar inte heller. Men vilken tur att jag tog med mig en sån här. Hur lätt som helst. En tung väska är väl ingen match för världens starkaste björn. Betyder det att vi äntligen kan åka iväg nu? Ja. Om inte Skalmans mat- och sovklocka ringer igen. Bamse, Skalman, Lille Skutt och Vargen begav sig äntligen till båten Victoria för att börja sin båtsemester. Men när alla väskor var packade på båten och alla var redo för avfärd hände något som absolut inte fick hända. Sönder båtmotorn var ju den enklaste sak i världen. Och vilken smäll det blev. Jag sa ju att det här skulle bli en toppen elak dag. Vad var det som hände? Åh, de kommer tillbaka. Det ska bli roligt att se deras ledsna miner. Det är inte sant! Båten startade inte. Vad var det som hände egentligen? Allt det här är ytterst märkligt. Jag provstartade nämligen båten i morse och då fungerade den utmärkt. Det är ologiskt att den helt plötsligt skulle sluta att fungera. Vad menar du, Skalman? Jag menar att det ser ut som om någon har saboterat båten med flit. Men vem kan ha gjort det? Det här måste vi försöka reda ut. Vet ni vem som har saboterat vår båt? Va? Vem då? Reinhard Rär! Vet ni vart Reinhard tog vägen någonstans? Reinhard Rär! Varför smyger du omkring här i hamnen? Du har väl inte några elakheter på gång igen? Va? Inte skulle jag. Jag som är så snäll. Den informationen har inte vi fått. Vad har du där? Ingenting. Jag menar i den andra handen, Reinhard.
Jaha, i den andra? Nej, inget speciellt. Får jag se? Det här ser ju ut att vara delar från vår båtmotor. Titta, Skalman. Alldeles riktigt, Bamse. Det här är delarna från Victorias båtmotor. Det ser ut som att det är Reinhard som har tagit sönder den. Ja, det var jag. Men varför gjorde du det här, Reinhard? Jag vet inte riktigt. Jag tänkte att om inte jag skulle få åka på någon båtsemester så skulle ingen få göra det. Men Reinhard, om du ville följa med oss så hade du ju bara kunnat fråga. Hade jag? Ja, det är klart. Reinhard, vill du följa med? Ja, gärna. Tack, Bamse. Skalman, tror du att du kan laga den? Ja, men det kommer nog att ta ett par veckor. Ett par veckor? Men då blir det ju ingen båtsemester. Jag som vill bada och snorkla och äta glass. Ingen båtsemester. Åh, vad trist. Och stackars farmor som lagade all mat helt i onödan. Men hörni, vi kanske inte kan åka på någon båtsemester just nu. Men vi kan väl försöka ha skoj ändå. Nu vet jag. Varför inte ställa till med ett stort kalas? En riktig sommarfest. En sommarfest? Vart då? Ja, vi kan väl ha den här i hamnen. Mat har vi så det räcker och behöver. Och så har vi ju min trumpet. Jag kan stå för musiken. Ja, det låter ju jättebra. Det tycker jag med. Man behöver ju faktiskt inte åka någonstans för att ha semester. Man kan lika gärna ha semester hemma. Kom så hjälps åt och duka upp allt. Du är Bamse. Tror du att jag skulle kunna få vara med på eran sommarfest? Självklart, Reinhard. Vad bra att du frågat. Det här är ju jättebra. Det här är det bästa som finns. Vad fint det blir. Jag sa ju att det var bra att du tog med mig den här. Det blir det bäst, kompisar. Vilken härlig sommarfest det här blev. Ja, det har varit jättekul. Men är det redan slut? Nej, inte alls. Den har ju bara börjat. Även fast det inte blev någon båtsemester för Bamse och hans vänner så blev det lyckat ändå. Istället fick de ju en sommarfest som de sent skulle glömma. Så helt tokigt blev det ändå inte. För visst är det trevligt att åka bort ibland. Men det är ändå trevligast att vara hemma. Nu firar vi tillsammans. Kom med! Nya Bamse, stark och fin och Bamse. Men han tycker inte om att slåss. Under honom, farmors under honom. Äter han för att bli stark och slåss. Och kommer det en stöd i typ och ger en liten svag i mitt. Och landar Bamse upp igen med under honom. Vad roligt att jag fick vara med på den här sommarfesten. Adjö på er. Hej då, kompisar. Hej då. Det är som man alltid brukar säga. Borta bra, men hemma bäst. Hej då. Hoppas vi ses igen. Hej då. Och glad sommar på er.